ska bygga om en PET-flaska till någonting som jag brukar kalla för en trumpet. Och det funkar alldeles utmärkt med de här prassliga PET-flaskorna. Så jag klämmer ihop den så här. Har en sax och klipper av den vid botten. Ibland behövs de snyggas till lite så blir rakare. Fantastiskt fint. Sen behöver vi lite en bit av en plastpåse. Och det ser ni att jag har klippt ut från en vanlig plastkasse här. Så tar jag den. Så där. Och bara för att få den på plats så tar jag en gummisnodd så där. Sätter runt. Nu sitter den på rätt ställe. Sen ska jag tejpa fast den här så att den verkligen håller sig kvar på flaskan. Och det gör jag med maskeringstejp. Några varv så där. Så. Ja, den funkar jättebra. Nu ska vi se vad man kan ha den här till. Till exempel kan du ju släcka ljus. Eller också så kan du ta mot aluminiumfolie så här. Hörde du det? Det här tycker jag är ett suveränt sätt att visa att luft är någonting. Luften som vi inte kan se, att den ändå är någonting. Lycka till med det.